David Söderberg laddar om inför OS hemma i Vörå efter ett spännande OS-kval i Kuortane. Nu börjar jag lägga sig. Nu har jag varit de här par dagar ganska mycket fart på, men det här, nu tycker jag börjar kännas bättre. Och hur är OS-formen? Formen är bra. Hur känner du det? Ja, det är bara att åka på träningen och se att nu känner man när man vaknar på morgonen att vad är det bra eller dålig dag. Vad gör du nu fram till att du ska kasta kval i London? Par kastträningar, par styrketräningar och så klipper jag gräset ett par gånger innan jag åker iväg. Har du Vörås finast kött och gräsmatta? Det har jag inte. Hur mycket press känner du inför det här kvalet? För du har varit i många mästerskap men aldrig fixat kvalet. Pressen är väl pressen jag lägger på mig själv. Inte känner jag någon press utifrån. Att det tycks ju vara så att det här andra lider mer än vad jag. Men det här jag har varit med i 7 mästerskap och förhoppningsvis så går det vägen den här gången. En uppra försök jobb med det på träningen och försök få en sån avslappnad känsla som jag behöver för att prestera bra.